Och inför konserterna så kommer jag stämma min gitarr mot din tills det blir bättre. Men om jag råkar stämma min dåligt, då blir det Ja, fel. om vi har otur så kommer det ju i det fallet att bli Det är ju fel. lite av en chansning. Så är det ju. Det är ju alltid så där. Vi får kompa tyst. Sen kan pianisten, då dränkade sig av gitarrer.